Jag tänkte nu göra en snabb översikt över vad hermeneutiken är och varifrån det kommer och vad det finns för olika varianter utav hermeneutik och hur man kan så att säga förstå hermeneutik på flera olika sätt och hur detta kan berika den kvalitativa analysen. Jag kommer att göra en kort översikt av olika centrala figurer inom hermeneutiken. De är alla tyska 1800-tals- och 1900-talsmän. Men så jag kommer gå snabbt igenom dessa. Det kommer vara en ganska slarvig idéhistorisk överblick. Men å andra sidan så är vi inte här för idéhistoria utan för att bli bättre på kvalitativ metod. Och därför så kommer jag ta upp detta på ett sätt som gör att vi så att säga kan gå vidare och använda oss utav hermeneutiken i våra forskningsmetoder. Och därefter så kommer jag gå in på begreppen misstankens hermeneutik och försoningens hermeneutik och begreppet rationalitet eller förnuft som en central komponent i hermeneutiken. Att förstå på vilket sätt någon resonerar. Och det kan man förstå på olika sätt. På samma sätt som vi hade olika förklaringsmodeller inom samhällsvetenskapen. Vi hade eller den kausala förklaringsmodellen. Koffeinet i kaffet orsakar mig att bli piggare och mera koncentrerad. Vi hade en funktionell förklaring. Kafferasten fyller en viktig funktion för studenter. Där ges de utrymme att småprata, lära känna varandra och sakta men säkert etablera tillit och en vänskaplig attityd till varandra där man delar kunskaper och samarbetar. Eller hur? Vad har kaffet för funktion i det här sociala systemet? Eller en, så att säga, en ändamålsförklaring. Kristoffer dricker kaffe för att visa sin tillhörighet till den här akademiska kulturen. Inom akademin så är det vanligt att man står och föreläser med en kopp kaffe i handen. Det är någonting som gör att man uttrycker ett sätt att vara vetenskaplig och akademisk och så vidare. Okej, tre exempel. Varav den tredje i någon mening och delvis de funktionella förklaringarna kräver tolkning. Medan orsaksförklaringarna och kausala samband, de så att säga handlar om att mäta, väga och beskriva de krafter som skapar ett händelseförlopp. Viktig distinktion. Så, hermeneutiken. Den moderna hermeneutiken är tolkningslära. Tolkningslära betyder att vi ska förstå någonting och vi måste också förstå någonting om oss själva för att förstå den värld vi ska beskriva. Bakgrunden till detta och dessa utgångspunkter hittar vi på 1700-talet. Så i någon mening, den moderna hermeneutiken är en modern uppfinning. Den moderna hermeneutiken har också under århundradena varit i en slags lågintensiv krigföring eller i vad vi då kallar för kritisk debatt med positivismen. Och vid flera tillfällen påpekat att saker och ting, framförallt när det kommer till det sociala eller det själsliga livet, så uttrycktes själslig, det är så 1700-talsord för socialt som vi nu ändrar lite på. Att förstå människor och vad de tycker och tänker och vad de skriver och vad de talar om och så vidare går inte att reducera till enkla fakta så som positivismen gjorde det, utan det krävs någonting helt annat. Och här sker också den här demarkationen vi har mellan kvalitativa och kvantitativa metoder, det vill säga de hårda vetenskaperna. Det är de som mäter och väger och tittar på enkla fakta och ställer upp dem i tabeller och så vidare, hittar orsakssammanhangen. Medan hermeneutiken då kommer att representera mera mjuka vetenskaper. Det vill säga vi tittar på saker och ting som inte nödvändigtvis får plats i den där mekaniska vågskålen, så som människors föreställningar om Gud, om frihet, människans föreställningar om det sociala sammanhang som hon ingår i och så vidare. En viktig
hållpunkt. Inte för att den är viktig att ni ska behöva lägga namnet Schleiermacher på minnet, för att troligtvis så frågas inte om det på tentan. Men Schleiermacher utformade en så att säga första version av hermeneutiken, där han då för det första tänkte sig att den här tolkningsförmågan som vi har när vi tolkar ett material, vi tolkar en intervju, vi tolkar en text eller någonting, det är i sin grund och botten en allmän förmåga. Som jag sa tidigare, så när vi åker spårvagn så vet vi hur vi ska bete oss och vi vet vad som är ett avvikande beteende. Vi vet alla hur man åker spårvagn, för det är någonting som vi lär oss, och den här förmågan att tolka och förstå sammanhang är någonting som de flesta av oss i alla fall har. 99% av alla vet hur man åker spårvagn och så vidare i vuxen ålder. Och som barn så lär vi oss detta och så vidare. Men redan som barn så är den här tolkningsförmågan att sätta saker in i sitt sammanhang är allmängiltig. Sen så är det klart att vi kan stöta på nya situationer, åka till nya platser på jorden där man helt plötsligt gör helt andra saker. En gång så var jag i Tokyo och så skulle jag betala med mitt kort och så räckte jag över det ungefär som jag sa, här är kortet. Och fick tillbaka kortet med en bugning med båda händerna. Och då insåg jag att jag hade tolkat den här situationen helt fel. Jag hade varit väldigt oartig som slafsigt, bara vräkt upp mitt kort och så vidare. Och egentligen så skulle jag vara artig och lämna över det med båda händerna och inte vara som man är när man går på 7-Eleven på Vasagatan. Utan faktiskt fundera på att den här situationen kanske är annorlunda när jag köper en Snickers eller Coca-Cola på en kiosk. Om jag gör det i Tokyo eller om jag gör det i Göteborg. Så man kan brista i sin tolkningsförmåga, men vi har ändå möjligheten att lära oss och förstå situationer hela tiden. Det som Schleiermacher gjorde och var intresserad av, det var att analysera texter framför allt. Och för att förstå en text, till exempel en roman, romanen växte sig stark under 1700-1800-talet. Men framför allt det som man tidigare har tolkat väldigt mycket, fast man kallade det inte hermeneutik i den här moderna meningen då, var ju bibeltexter och religiösa texter. Koranen, Tora och Bibeln och så vidare var någonting som man hela tiden hade tolkat för att försöka förstå hur relaterar det här till hur vi ska leva våra liv idag och så vidare. Och då i förhållande till texten så tänkte sig Schleiermacher att målet med hermeneutiken är att rekonstruera tillblivelsen av en text. Det vill säga att i så stor utsträckning som möjligt repetera och upprepa de tankar som låg bakom att Goethe skrev om den unge Werther, eller att jag vet inte, vad finns det mer för romaner? Jag är inte bra på att läsa böcker, men typ Da Vinci-koden skrevs. Vad tänkte författaren bakom Da Vinci-koden när han skrev på det här sättet? Vad var det? Så vilka tankeoperationer figurerade i huvudet? Och det här känner vi igen, delvis från de vetenskapliga metoderna så här. Att vi försöker förstå varför dricker någon kaffe? Eller varför röstar någon för ett utträde ur den europeiska unionen? Och så vidare. Vad är det egentligen som försiggår i huvudet på de här människorna runt om i Europa som gör dem så EU-skeptiska? Vi försöker rekonstruera deras tankevärld, eller hur? Delvis i alla fall. Och detta kan vi göra med vetenskapliga metoder. Och för att göra det, och det som Schleiermacher påpekade, var att om vi ska förstå varför en nordengelsk bonde vill gå ut ur EU, varför sverigedemokratiska väljare är skeptiska till EU medan folkpartistiska väljare är positivt inställda till EU, då kan inte jag utgå från mina fördomar om sverigedemokrater, folkpartister och nordengelska bönder och Londonbaserade finansmän, eller hur? Säger inte så mycket, det säger mer om mig själv än vad det säger om deras föreställningsvärld. Så Schleiermacher var helt upptagen med problemet att så att säga undantränga sig själv. Om jag ska förstå Goethe, när Goethe skriver sina romaner, då måste jag tränga undan mig själv och bli Goethe, eller ja, inte bli Goethe kanske, men att åtminstone bli en del utav Goethes föreställningsvärld. Jag måste bli en del utav den föreställningsvärld
som gör att den nordengelska bonden vill gå ut ur EU. Och förstå den sociala verkligheten utifrån den nordengelska bondens förutsättningar. Hur ser den nordengelska bonden på Bryssel och på politiker? Och hur ser den nordengelska bonden på fri marknad och så vidare? Vi kan ställa olika frågor och sakta men säkert så når vi, om vi tränger undan oss själva, bondens föreställningsvärld. Och Schleiermacher var också i den här utgångspunkten att delen förutsätter en helhet. Det är bara genom att förstå det totala sammanhanget av en nordengelsk bonde som vi kan förstå det enskilda fenomenet EU-skepsis. Diltay, Wilhelm Diltay, var också en tysk hermeneutiker. Och han byggde vidare på idén, kan man säga, om att ha en slags inlevelseförmåga som metod. Så på samma sätt som att Schleiermacher försökte hitta sätt att undantränga sig själv, så arbetade Diltay med en slags inlevande förståelse. Att sätta sig in i någon annan situation. Vi kan inte bli den enskilda bonden John Smith. Men däremot så kan vi leva oss in i den här personens situation, kontext, sammanhang eller sociala verklighet. Vi kan leva oss in i den. Vi har en fråga. Ja, det gränsar till empati skulle man kunna säga. Absolut, även om empati också innehåller lite mer än bara förståelse eller inlevelseförmåga. Alltså, empati är ju också den här emotionella komponenten av att den här personen lider här och då lider jag med den personen nästan. Och empati är också ofta en liksom förutsättning för att man ska göra någonting åt det där, att en människa lider och så vidare. Men visst, det ligger ganska nära empati. Och för att vara empatisk så måste man kunna sätta sig in i en annan persons situation. Absolut. Diltay är också berömd för ett citat. Jag vet inte hur det lyder på tyska original. Men en distinktion här mellan naturvetenskap och samhällsvetenskap, eller naturvetenskap och det som borde på tyska heter Geisteswissenschaft, alltså själsvetenskaperna, som i någon mening ibland översätts till humaniora, men som också inkluderar delar av samhällsvetenskaperna. Det vill säga, naturen förklarar vi. Vi kommer ihåg orsaksförklaringar, vi kommer ihåg de andra förklaringstyperna, men framförallt orsaksförklaringarna, de kausala förklaringarna. Att förklara varför någonting händer. Varför faller den här koppen till marken när jag släpper den? Jo, vi kan förklara detta med gravitationen och Newtons lagar och så vidare. Medan själslivet, eller det som vi lite mer modernt nu kan kalla för det sociala livet, är någonting som vi ska förstå. Förklara, förstå. Förklara naturvetenskap, förstå humanvetenskap och samhällsvetenskap. Erklären, förstehen. En distinktion som präglar mycket av den vetenskapsfilosofiska debatten under 1800-1900-talet. Och Diltay är också personen bakom den mystiska cirkeln som dyker upp i all metodlitteratur. Den hermeneutiska cirkeln. Vad är den hermeneutiska cirkeln? Det kommer låta tjatigt nu när jag säger att den hermeneutiska cirkeln är grund och botten relationen mellan del och helhet. Del och helhet är någonting som nu ni börjar bli trötta på. Men det är det. Men vad menas med detta egentligen? Det finns ytterligare en komponent i den hermeneutiska cirkeln som är helt central. För förståelsen. Så när jag hamnar är en forskare så uppstår ju kunskapen i ett slags mellanrum mellan mig och det jag undersöker. På samma sätt som den nordengelska bondens inställning till EU uppstår mellan bonden och bondens sammanhang.
Så vi har en slags dubbel del- och helhetsrelation här. Och vad jag ska göra, om vi ska följa Diltai, är att bli en del av bondens föreställningsvärld. Jag ska leva mig in i den och sen så ska jag ta mig tillbaka och så ska jag redovisa den. Och då blir det kvalitativ vetenskap. Och detta ska jag idealt göra i en slags cirkelrörelse. Och varje gång jag pratar om detta så säger någon, den här mänskliga cirkeln, cirkel är inget bra begrepp, egentligen ska det vara en spiral. Och jag kommer snart till varför det snarare kanske är en spiral än att det är en cirkel. Så låt säga att jag reser till England. Jag reser till norra England och börjar intervjua bönder om EU. Jag kommer då med en förförståelse eller fördomar. Jag kommer och har min föreställningsvärld om vad det innebär att vara bonde i norra England. Jag träder fram och börjar intervjua och prata och kanske till och med leva med bönderna här. Jag tillbringar månader i deras värld, vad de jobbar med, hur de äter, hur de sover, hur de, vad de gör på helgerna och så vidare. Jag försöker få en total förståelse av deras sociala verklighet. Då kommer mina tidigare fördomar, min förförståelse, att präglas och sakta förskjutas av att jag tar del av den här andra förståelsen. Jag kommer ett steg närmare en nordengelsk bonde. Och vad händer då med mina fördomar när jag möter i ljuset av något nytt? Om ny kunskap, vad händer med mina fördomar när jag liksom lär mig nya saker om vad det innebär att vara engelsk bonde? Tolkar om. Den förändras, den förskjuts. Den fylls på med ny kunskap. Och vissa av mina föreställningar som jag hade, till exempel om att alla nordengelska bönder luktar konstigt för att de är ute och håller på med djur hela dagarna. Den kanske faller i ljuset av ny kunskap. Jag ser att bönderna i norra England, de sysslar väldigt mycket med pappersarbete och ekonomi för att få sina företag att gå runt. Nordengelska bönder, de är väldigt aktiva i den lokala politiken. Nordengelska bönder kanske också gör helt andra saker som inte ens involverar djur. De kanske inte sysslar med att bara uppföda upp får och sådana saker. De kanske sysslar med turism och sådana saker. Jag lär mig en massa nya saker om nordengelska bönder. Och mina delar av mina fördomar kan krossas, andra kan förstärkas. Men oavsett vilket så ändras min förståelse. Och detta är det spännande i hermeneutiken. Och cirkelrörelsen då gör att vi kan tänka oss att vi börjar ha en utgångspunkt. Här har jag bara mina föreställningar om svenska bönder, engelska bönder, franska bönder. Franska bönder har en föreställning om att de åker och demonstrerar i Paris hela tiden och sådana saker. Nu är det bara ett fåtal av de franska bönderna som gör detta, men det är det enda som visas på tv om franska bönder. Det och romantiskt fina vingårdar och sådana saker. Så att jag har, så att säga, i något slags ursprungsläge så har jag det, de kunskaper jag har. Jag åker till England, intervjuar bönderna, träder tillbaka igen och träder då inte till samma plats utan till en ny plats där jag har nya kunskaper, ny förförståelse, kanske nya fördomar eller nya kunskaper om någonting. Sedan, baserat på dem, så kan jag återvända till bönderna och fortsätta utifrån en ny förståelsehorisont. Är ni med? Genom att pendla fram och tillbaka, och detta gör, spelar ingen roll om man gör intervjuer, när man liksom intervjuer och följer upp och läser om och fundera mer och mer på vad folk har svarat. Eller om det är textanalyser. Man återvänder till en text man tolkar. Säg att ni läser policybeslut från EU och ska tolka dem. Eller lagtexter. Eller ni läser olika rapporter och så vidare. Och ni analyserar de här med någonting speciellt som ni har i fokus. Någonting som är er frågeställning, era uppsatser och så vidare. Då kan ni tolka texten. Och tolka om texten och tolka om texten, och ni kan hålla på så här. Munkarna i det medeltida Europa höll på hela livet med att tolka Bibeln och så vidare. Återvände, återvände, återvände. Och hela tiden då så förändras förförståelsen eftersom vi fyller på ett nytt möte med texten, med människan, med intervjusituationen, med kulturen som vi studerar om vi är antropologer. Eller hur?
Så att vi återvänder, återvänder, återvänder. Vi rör oss i någon form av cirkelrörelse som kanske inte är en cirkelrörelse eftersom vi aldrig kan komma tillbaka till samma punkt. En cirkel går ju runt, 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 eller hur? Så snarare ser det som en slags spiralrörelse där vi förhoppningsvis får en bättre förståelse av den nordengelska bonden eller den 1800-talsromanen eller ett EU-policydokument eller en utredning som gjordes på ett departement eller vad det nu är vi skriver uppsats om eller forskar om, eller hur? Spiralcirkelrörelsen är det som för vår kunskap och gör den mera vetenskaplig ur ett hermeneutiskt perspektiv. Vi fortsätter in på 1900-talet och en annan hermeneutiker som heter Gadamer. Hans Georg Gadamer, tror jag. Och Gadamer var väldigt kritisk till metoder. Det här låter lite konstigt. Men Gadamer, han tog hermeneutiken ytterligare till en nivå. Att också inkludera en reflektion om hur vi som forskare går tillväga i den här hermeneutiska cirkeln, eller vad vi nu ska kalla det, spiralen. Det vill säga, om min forskning nu handlar om nordengelska bönder, så har jag ett antal metodregler för hur jag ska göra. Jag kanske har ställt upp intervjufrågor. Jag kanske har med mig en bandspelare. Jag kanske har olika saker som jag tänker mig. Detta och detta och detta och detta ska jag titta på. Här är mitt analysschema. Det här är min metod för att komma åt de nordengelska böndernas inställning till Europasamarbetet. Jag har det här med mig när jag sätter mig på flygplanet på Landvetter och åker till Gatwick eller var vi nu hamnar någonstans. Och några hundra kilo koldioxid senare så befinner jag mig i England. Och jag har så att säga även mina forskningsmetoder är ju impregnerade av en förförståelse. Eller hur? Vi skapar våra frågor och frågeställningar utifrån någonting som vi har läst eller tagit till oss på utbildningen och så vidare. Vi har lärt oss någon metod och så här gör man en kvalitativ innehållsanalys, så här gör man en diskursanalys, så här gör man en kvalitativ intervju, så här gör man en fokusgruppsintervju. Det står att man ska göra så här och så här och så här och så här. Och så här. Gadamer sa, nej, vi måste också förhålla oss reflekterande och hermeneutiskt till våra metoder. Det vill säga, när vi möter det som vi studerar, om det är en nordengelsk bonde eller en utredningstext eller ett policydokument, oavsett vilket, så måste vi vara beredda att också revidera våra metoder medans vi forskar. För det kan mycket väl vara så att jag tror att jag ska ställa 5 frågor till de nordengelska bönderna och detta kommer ge mig svaret på varför de inte gillar EU. Men när jag väl kommer dit så upptäcker jag att men frågan är ju fel ställd. Det handlade inte om krångliga byråkratiska papper från Bryssel man var tvungen att fylla i. Det handlar inte alls om det. Det här handlar istället om nationens självbestämmande och rätten till att ha en att inte påverkas och att besluten fattas långt borta eller någonting sådär. Frågan var fel. Och sättet som jag analyserade det på, det stämde inte heller särskilt bra överens med den verklighet jag mötte när jag åkte till norra England. Så Gadamer sa, vi måste också tänka på våra egna metoder och sättet som vi så att säga förvandlar en nordengelsk bonde till ett studieobjekt. Och för att annars så gör vi så att säga det misstag som man från hermeneutiskt tal hade anklagat positivismen för, det vill säga att reducera sitt studieobjekt. En engelsk bondes inställning till EU, det har beror på de här, det hittar vi som så att säga en konsekvens om vi ställer de här 5 frågorna. Men tänk om det är 6 frågor. Eller tänk om det bara är en helt annan fråga som egentligen ligger närmare sanningen än de här 5 sakerna på vår checklista som vi tänkte att vi skulle göra. Så vi måste så att säga som hermeneutiker och tolkande och inom de kvalitativa metoderna vara ödmjuka inför det faktum att våra forskningsinstrument kanske måste förändras under arbetets gång.
Och när ni genomför intervjuer till exempel och använder er av kvalitativa intervjuer så kommer ni förhoppningsvis upptäcka detta redan innan ni skriver uppsats så att ni vet hur ni ska hantera det här problemet. Att när ni återvänder och så trycker ni på play på bandspelaren och så kommer ni på att vänta nu, jag skulle ha frågat en helt annan sak här egentligen. Det inser jag nu först i efterhand. Jag menar, vi är bara människor och vi kommer på i efterhand våra misstag. Idealt sett så befinner vi oss i en cirkelrörelse och kan återvända och ställa nya frågor och så vidare. Men av praktiska skäl så är det ju sällan så. Har man bokat en intervju så vill man inte störa människor mer. Och så har man bara 30 eller 15 veckor på sig på att skriva sin uppsats och så vidare. Så att detta är någonting som man snarare då måste förhålla sig reflekterande inför. Än att man nödvändigtvis kan göra om saker och så vidare. Ett annat begrepp som ni kanske stöter på i litteraturen, oavsett om ni läser metodlitteratur eller om ni läser sådana här mer övergripande texter, är begreppet förståelsehorisont eller horisontsammansmältning. Och det här är ibland ett lite fluffigt begrepp och det används ofta lite slarvigt, men målet med den hermeneutiska undersökningen är, och det här är inte helt olikt Schleiermachers undanträngning av sig själv. Horisontsammansmältning betyder inte nödvändigtvis att jag så att säga blir den nordengelska bonden och tycker och tänker precis som han som jag så här forskar. Det är en omöjlighet. Vi kan inte bli andra människor och så vidare. För att i någon mening så finns det så att säga en individualitet som förändrar detta. Jag kan aldrig bli exakt det jag studerar. Även om det finns forskare som typ, jag vet inte, forskar om någonting och liksom blir väldigt vänligt och positivt inställda och kanske blir, ser sig själva som en del av den här kulturen. Det som inom antropologin kallas för go native, när man blir en utav den där kulturen som man studerar. Utan horisontsammansmältning handlar snarare om att man så att säga kan inta och ställa sig på den horisont som den nordengelska bonden eller den Londonbaserade finansmannen förstår världen utifrån och förstår världen på det sättet men sedan drar sig tillbaka till sitt ursprungsläge. Det vill säga att vi kan betrakta världen utifrån vårt studieobjekts horisont. Vi ser ut över samma horisont som vårt studieobjekt, men vi är inte vårt studieobjekt. Är ni med på den här fina distinktionen som är mellan de här två sakerna? Den är inte helt tydlig, men målet med forskningen är att ställa sig på samma horisont och blicka ut över typ Engelska kanalen utifrån norra England och förstå makten i Bryssel, EU i praktiken utifrån den här bondens horisont. Vi tittar från samma position. Då har vi nått en horisontsammansmältning. Från samma position, men inte att vara samma person. Detta var för Gadamer målet med hermeneutiken. Och ett sätt då som Gadamer vänder på fördomar eller förförståelsen som en hinder är att se det snarare som en tillgång. Det vill säga, jag har en annan förståelse av fenomenet EU än mitt studieobjekt. Jag har en annan förförståelse, jag har andra fördomar. Jag har varit i Bryssel, det har inte den här bonden kanske varit och så vidare. Så vi förstår Bryssel på olika sätt och Europeiska unionen på olika sätt. Och i och med att jag så att säga kan göra mig själv medveten om att min förståelse är annorlunda än den mitt studieobjekts förståelse, så får jag en kontrast eller jag får en slags konflikt och jag kan se olika paradoxer. Och genom att ha en annan förståelse så kan jag ställa frågor som i sin tur
kan provocera fram vissa typer av svar. Så att Gadamer var inne på att fördomar och förförståelse är någonting som vi kan använda oss av för att belysa och avtäcka det som vi försöker begripa. Låter det superabstrakt eller ska jag ta det en gång till med ur ett annat perspektiv? Eller är ni helt med på det? Ta det för dummies. Ta det för dummies, okej. Okej, så... jag har en fördom om... så här. Jag har en fördom om sverigedemokratiska väljare, att de är lågutbildade. Den här fördomen har jag och jag har nu i uppgift att forska om sverigedemokraters väljarbeteende och politiska inställning. Jag går och har samlat på mig ett tiotal sverigedemokrater. Min utgångspunkt är att det här är lågutbildade människor. Jag ställer en olika frågor till dem och får i viss mån den här fördomen utmanad av tre av de här sverigedemokratiska väljarna är högutbildade och kommer med väldigt utförliga argument som hänger samman med en högre utbildningsnivå. Då kan jag tänka så här, å ena sidan då ska jag få min fördom krossad och säga jag måste revidera det här. Det finns också högutbildade sverigedemokratiska väljare som är resursstarka i en utbildningsaspekt och så vidare. Och då kan jag så att säga reflektera över men varför hade jag den där fördomen om lågutbildade sverigedemokratiska väljare? Vad kan det säga mig om de här? Att till exempel, det finns då den här fördomen som jag har fått till mig genom att så att säga befinna mig i min bubbla som akademiker medelklass eller någonting sånt här genom att umgås med människor som ofta säger att sverigedemokrater är så här lågutbildade, hillbillies och så vidare. Så min fördom har ett ursprung i en slags kontrast och den här fördomen kanske också kan förklara varför de här sverigedemokratiska väljarna i någon mening är så mycket emot den här sammanhanget som jag kommer ifrån. För givetvis människor som har fördomar mot varandra befinner sig ofta i någon mening i skilda världar eller i konflikt med varandra. Vi ser detta hela tiden. Så då kan jag så att säga använda reflektionen över varför min fördom så att säga vad den har för ursprung och hur det kan förklara så att säga den kontrast som uppstår i gentemot den sverigedemokratiska väljaren. Det här var någonting som antropologerna under 1800-1900-talet, de koloniala antropologerna hela tiden brottades med när de gav sig ut i det brittiska imperiet och det tyska imperiet och så vidare och skulle studera vad de kallade för primitiva kulturer. De kom dit och hade givetvis fördomar. Många av dessa antropologer åkte bara dit och bekräftade fördomarna och sa att ja, men jämfört med den brittiska bildade människan så är dessa människor bara så är de knappt civiliserade. Andra försökte så att säga vända på sina fördomar och förstå tankesystemet inifrån och förstå hur samhällena var uppbyggda. Och sedan när de återvände så relaterade de det till deras ursprungliga fördomar och så kom de på att men det är inte så icke-civiliserat egentligen utan det här fyller funktioner som vi kan också se i moderna samhällen och så vidare. Vi beter oss också, vi har också ritualer i våra moderna samhällen till exempel. Det är inte bara de så kallade primitiva kulturerna som har ritualer och så vidare. Det har ju vi också, vi dansar runt midsommarstångar och alla möjliga konstiga hedniska saker som egentligen ser helt bizarra ut. Och sådär. Men vi har en föreställning om vad det innebär att vara en modern människa, upplyst människa och så vidare som står i kontrast mot detta. Var det en bättre idé här om hur man kan använda så att säga kunskapen om den egna fördomen som en slags styrka att inte bara berätta om den andre eller den brittiske förfarmaren, den sverigedemokratiska väljaren utan också reflektera över den egna kunskapssitueringen som man ibland kan vara. Varifrån kommer min kunskap?
från vilken position står jag och försöker beskriva världen? Vad är det som påverkar detta? Detta leder till den stora finalen, som är de begreppen misstankens hermeneutik och försoningens hermeneutik och i viss mån begreppet relativism. Och nu har jag bara 6 minuter på mig att dra detta, vilket är alldeles för kort. Men det finns ju inspelat, så att om jag pratar fort så kan man backa bandet och så vidare. Men misstankens hermeneutik, det tas också upp i boken här, kanske på ett annat sätt, bygger på den grundläggande idén. Det enkla sättet att förklara misstankens hermeneutik är att tänka sig att när en folkpartist går ut och säger vi ska höja bensinskatten för vi tänker om miljön, då finns det någonting annat som ligger bakom det där. Vi misstänker att det här egentligen handlar om en uppgörelse med Miljöpartiet. Eller hur? Det är så att säga misstankens hermeneutiks första rörelse. Att man inte tror på det som är på det man ibland kallar för den manifesta nivån. Jag säger att det här kaffet är gott. Men egentligen så säger jag det av en anledning att jag vill ge beröm till den som har kokat kaffet eller någonting sånt här. Egentligen tycker jag inte det, utan egentligen tycker jag någonting helt annat. Men jag säger detta av en annan anledning, eller hur? Eller, i den här policyrapporten så står det om att tillväxt är en förutsättning för demokratin i Europa och genom att vi ska ta fram Beethovens 9:e symfoni som Europas nationalsång så kommer vi stärka den europeiska gemenskapen eller någonting sånt här, va? Egentligen så betyder det någonting annat. Det där är någonting som har en annan mening än det som uttrycks på den manifesta nivån. Det finns så att säga en annan nivå av latenta betydelser och förklaringar i viss mån. Ett typexempel på detta är psykoanalysen, där man tänker sig att jag gör en sak, men egentligen så beror inte det där på någonting, utan det där beror på, egentligen på ett trauma från barndomen. Jag vet, liksom. En vulgär tolkning av psykoanalysen. Den här personen säger att hon mår dåligt över tentan, men egentligen så handlar det där om ett komplex till fadern från barndomen eller någonting sånt där. Misstankens hermeneutik. Eller inom någon form av vulgär marxistisk teori, så när proletären går och säger att han aldrig har varit så lycklig som när han köpte en ny Volvo, så menar han inte det. Det där är ett uttryck för alienation, att den här personen har blivit en del av konsumtionssamhället och egentligen så är när proletären är glad över sin nya Volvo, så är han egentligen utsugen av kapitalet. Eller hur? Det är också en misstankeshemlighet. Jag överdriver och raljerar lite här nu, va? Men ni förstår poängen så här. Det som sägs är inte sant. Sanningen ligger på en annan nivå. Den manifesta nivån är blott ett sken. För under denna, på den latenta nivån, ligger sanningen. Detta är ett vanligt perspektiv, även om jag överdriver lite nu, inom olika diskursanalytiska perspektiv, texttolkande perspektiv, att man letar efter underliggande betydelser. Vi kan leta efter underliggande rasism i texter, vi kan leta efter underliggande sexism, föreställningar om manligt och kvinnligt och så vidare i en text. Vi kan leta efter olika typer av ideologier, alltså nästan alla ideologikritiska perspektiv är baserade på misstankens hermeneutik. Motsatsen till misstankens hermeneutik är försoningens hermeneutik. Försoningens hermeneutik är mycket mer 1800-tals hermeneutisk. Man kan säga att Schleiermacher är en försoningens hermeneutiker. Allt jag vill göra är att förstå hur Goethe tänkte när han skrev om den unge Werthers lidande. Jag vill så att säga försonas och hamna på samma plats. Och när Volvo, när proletären säger jag är så glad över min nya Volvo, jag är så stolt över min nya Volvo, då så ska vi förstå den glädjen. Det är försoningshermeneutik. Det vill säga försoningshermeneutik
ser det som sker och det som är verkligt i någon mening för den här arbetaren som nu har sparat ihop och köpt en ny Volvo som det som är det sanna händelsen. Misstankens går under någonting, gräver på djupet och tar fram en underliggande betydelse. Försoningens hermeneutik rör sig kanske inte på ytan för att försoningens hermeneutik är inte ytlig på något sätt. Försoningens hermeneutik vill ju leva sig in i erfarenheten av att ha sparat ihop och köpt en ny bil. Erfarenheten av att vara stolt över sin nya bil. Erfarenheten av att känna glädje inför sin nya bil och så vidare. Försoningens, misstankens hermeneutik. Vetenskapsfilosofiskt så kommer detta till en slags brännande fråga. Vilket av de där två är sant? Det vill säga, är de framträdande manifesta sakerna giltiga i sig? Eller betyder saker och ting egentligen andra saker? Och detta leder till en diskussion som jag inte kan sammanfatta på en minut, men som ni kan läsa mer om i era texter, om relativism. Det vill säga, är all kunskap alltid beroende av en position eller en situation? Är all kunskap situerad? Och drar vi den idén till sin spets, så kommer en hermeneutiker där borta och en hermeneutiker där borta som säger olika saker. Båda har lika rätt eller lika fel. Eller finns det en position utifrån vilken där en tolkning är mera sann, mera rätt, mera giltig än en annan tolkning? Det är motsatsen till relativism. Jag måste sluta här. Jag hoppas att önskar er all lycka och hoppas att det som jag har sagt i någon mening kan hjälpa er att sedan jobba med mera konkreta metoder för den här kursen. Tack så mycket för mig. Är det sista gången med dig? Ja. Tusen tack.